Man ska nog inte stirra sig blind på de där siffrorna, jag menar. Men herregud Pettersson, det syns ju inte på siffrorna i balans- och resultatsräkningen. Ja, du menar naturligtvis efter kalkylen då, men ja, det är ju inte så ofta man hinner med sånt. Och, ja, det är ju så mycket jobb och... Ja, men du kan väl förtjusa och lösa det där med en dator, Pettersson? Nej, vi får ajournera det här mötet. Vi behöver beslutsunderlag. 2 veckor, det räcker. Det går inte att läsa vad de skriver. God dagens. Mitt namn är Andersson. Jag är den dator ni söker. Dator? Jaha, snabb som vinden. Vad kan du då? Vad jag kan? Jo, jag kan ge en löpande kalkyl under pågående jobb och en komplett efterkalkyl när jobbet är klart. Ja, det låter väl bra, men kan du läsa gubbarnas tidkort? De skriver faktiskt ganska slarvigt ibland. Ja, det gör ingenting. Jag skriver åt dem också. Det enda de behöver veta är vilken order de jobbar med. Och på det viset får du också en löneredovisning på varje anställd. Kan du det också? Ja. Jaha, då ska vi se om vi kan hitta någon lämplig plats. Här blir nog bra, tror jag. Vilken jävla plats! Ja, tjenare grabbar. Andersson var namnet. Det var lite dumt, va? Det är bra, Pettersson. Börja få grepp om situationen. Ja, bättre ska det bli. Bättre ska det bli. Genom min dator. Andersson heter han. Så får jag fram det beslutsunderlag som jag behöver. Ja, hur ska jag beskriva det här då? Jo, här har vi alltså först och främst efterkalkylen. Och sen har vi bruttolöneunderlaget. Det är det som kommer från medarbetarkortet. Och här följer jag upp den planering som jag gjort tidigare. Och det har jag kallat planeringsuppföljning. Och här har vi alltså övrig statistik. Det är den statistik som jag behöver per projekt, per maskin och per anställd. Ja, alltså om jag i korta drag skulle försöka beskriva för er hur det hela... Ja, förresten, vet ni vad? Jag tycker att vi allesammans ska gå ner till verkstaden så får ni själva se hur det fungerar. Vad säger som det? Det tycker jag är bra. Ja, då blir gubbarna glada också. Och se hela styrelsen komma ner rampen. Ja, det är bra.